täällä jo Suomessa kuulumista. Thomas Ledin, palataan Ruotsiin takaisin. Palataan Ruotsiin takaisin. Thomas Ledin on niitä, jotka tuolla Ruotsin tähtitaivaalla ovat olleet vuosikymmeniä ja yhä edelleen siellä pysyvät. Tässä on mies, jota ei tarvitse laajemmin esitellä. Thomas Ledinin ura on kestänyt jo yli 30 vuotta ja tuona aikana on syntynyt lukuisia menestyskappaleita ja yli 1 000 000 myytyä levyä. Sommaren är kort, det kanske din mest kända låten här i Finland. Önskas det ännu mycket, mycket när du spelar här? Ja, det får jag väl erkänna att den, jag känner en viss förväntan när jag turnerar på somrarna att spela just den sången. Och det gör jag gärna, jag har inga problem med det. Tvärtom, det är jätteroligt. Jag är både stolt och glad för den sången. Den har nått ut så mycket och är omtyckt på det sättet den är. Det är fantastiskt roligt. Det är ju sånt där man aldrig kan förutse. Det hade jag ingen aning om när jag skrev den, kan jag säga. Men det var Sensuella Isabella, ett av förr som gjorde genombrott här. Ja, jag har förstått det. Att i Finland så var det Sensuella Isabella som öppnade fönstren. Eller skapat intresse så. Det har jag också märkt när jag är här och spelat populär som. Tällä hetkellä Ledin kuitenkin valmistautuu uuden levyn julkaisuun ja kiertueeseen maaliskuussa. Kyseessä on Ledinin ensimmäinen konserttisalikiertue. På det här sättet har jag aldrig gjort tidigare att göra en hel turné inomhus och för sittande publik. Och i lite mindre arenor. Ofta så är det ju på sommaren och det är kanske 5, 6, 7, 8, 9, 10 000 i publiken. Och sommarkväll är ju ljust, dagsljus i princip. Det här blir väldigt annorlunda. Spela inomhus, lite intimare, komma närmare. Så det ska bli roligt. Varför har du inte gjort det tidigare? Ja, det undrar jag också. Vi har pratat om det säkert i 10-tal år. Jag och Blixten Henriksson, som han heter, som organiserar mina turnéer. Och för något år sedan så sa vi att nu får vi göra slag i saken. Nu är det dags att realisera den där tanken. Thomas Ledin konsertoi Helsingissä 28. ja Pietarsaaressa 29. maaliskuuta. Uusia lauluja lupaa kiireinen Ledin myös tuleville vuosille. Det är så att jag planerar ju inte så mycket längre än 2-3 år. Det är ju cykliskt. Jag skriver mina sånger och går in i studio, så blir det ett album. Och så gör jag konserter, turné. Och sen börjar jag om från början. Det där brukar ta en 2-3 år. Så mycket längre går inte att planera, för det är alltid sångerna som styr projekten. Så att säga. Kommer det nya låtar så kanske det blir en ny platta. Och då blir det säkert en ny turné. Vad det blir för sorts turné, det får vi se. Tack för det här. Tack själv. Kiitoksia, Thomas.